Begreppet förändringsprocess har två delar, förändring och process. När det talas om förändringsprocesser i historien avses hur det som händer i mänskliga civilisationer och samhällen gör att det ständigt ändras. Saker och ting är aldrig detsamma utan i ständig rörelse. Verkligheten ändras och vecklas ut framför oss. Den förändras och utvecklas. Denna förändring, dessa händelser som förändrar verkligheten, kan tänkas i samband med varandra i händelseutvecklingar. Ett annat begrepp för detta är process. Verkligheten befinner sig i en ständig förändringsprocess. Två sådana förändringsprocesser är 1800-talets industrialisering och 1900-talets demokratisering. Det är två av flera förändringsprocesser som vi, i början av 2000-talet, fortfarande lever i. 1800-talets industrialisering baserades på en maskinell effektivisering av jordbruket som frigjorde människors arbete från att odla och föda upp djur på landsbygden. Istället kunde de arbeta för lön i städernas framväxande fabriker. 1900-talets demokratisering framtvingades av arbetarrörelser och kvinnorörelser som uppstod i städerna då de ville vara med och bestämma i det politiska styret av staterna. Det politiska styret hade tidigare varit begränsat till överklassens och medelklassens män. En annan förändringsprocess är den så kallade globaliseringen. Med globalisering avses ofta den förändringsprocess som började i slutet av 1400-talet. Handelsfartyg från Europa som försökte hitta en ny sjöväg till Indien upptäckte då en för dem ny kontinent, nämligen den amerikanska kontinenten. På den tiden kände människorna i den europeiska och den amerikanska kontinenten inte till varandra. Därmed blev också den amerikanska kontinenten en del av den världsomspännande handeln och krigsföringen. Det har emellertid funnits kontakter mellan de olika delarna av världen betydligt längre än så. Skillnaden mellan globaliseringsprocessen sedan 1400-talet, jämfört med de kontakter och förbindelser som skedde för flera tusen år sedan över jorden, det är att det då var väldigt långsammare. Före 1400-talet bestod det globala utbytet dessutom av flera sammanhängande handelsnätverk, snarare än ett stort som idag. Olika tekniska uppfinningar gör numera att det, går, att det bara går snabbare och snabbare att transportera människor, varor och idéer över jorden. Idag binds globaliseringen samman med internet, fraktfartyg, flygplan, lastbilar och så vidare.